så Linus, första matchen, första målet, hur var det? Jo, självklart det är roligt. Det var väl lite så avancerat mål kanske, utan jag var på det stället faktiskt den här gången och det var kul. Var det för att representera Frölunda i den första tävlingsmatchen? Jo, absolut var det roligt. Det är någonting man alltid har drömt om liksom och jättebra, jättekul. Berätta om målet, vad hände? Nej, men det började med att Gurra spelade ut en bra pass till mig i mitten där. Det fanns mycket is att åka på där. Sen så spelade jag ut den till Joel på kanten och försöker egentligen bara driva mot mål där då. Sen så är det tror jag en tjej som skjuter på bortre benskydd och så var det upp en kasse. Vad tänkte du när du såg att målet var öppet? Nej, men såklart han ville vara skicka in den. Det var ett viktigt läge i matchen och ta tag i taktpinnen där också. Så att, nej, men det var det tänkt så mycket. Din bild av matchen då, vad säger du? Nej, men vi visste att de skulle komma ut hårt här på hemmaplan första perioden och det gjorde de också tycker jag. Men jag tycker väl ändå vi står emot bra och har tålamod. Och sen så tar vi över mer och mer. Framförallt när vi får de två snabba målen där så tycker jag vi kontrollerar matchen bra. Tack så bra. Tack.